Det vi inte får kritisera i Sverige. Det är därför vi har yttrandefrihet. Det är svårt att säga. Det kommer från en moské. Varför står du så? Ja, det kommer från en moské. Det gjordes för att hedra. Det här är Koranen. Vill du bränna? Nej, så här ska man göra med Koranen. Takbir! Allahu Akbar! Man ska inte... Jag är muslim. Jag bär inte slöja för islam förtrycker inte mig. Jag är muslim. Och titta vad ni... And these are the fucking... Såja! Har du det? Nu får jag inte på. Kan vi inte göra det? Ja, självklart! Ska vi? Ja, lätt! Vi kör! Får vi inte kritisera islam? Därför kritiserar jag islam just nu. För yttrandefriheten i Sverige. Trivs du inte med yttrandefriheten så har du ingenting här att göra. Man kan kritisera religionen, men man ska inte bränna religionen. Jo, islamspöken ska brännas. Här har jag Koranen. Och den ska endast brännas. Om du ger den mig så har jag en tändare, jag kan tända den. Nej, aldrig någon. Nej, jag kör mig i sådana saker. Det är en knepig sits. Yttrandefriheten är en stor bubbla liksom. Och där gränserna så...